marknadsför du ditt företag idag och vilka kanaler använder du dig för att nå ut till dina kunder? Vad har du för produkter och tjänster som du vill sälja? Vad står ditt varumärke för? Vad vill du förmedla för en känsla med ditt företag? Och hur kan allting förbättras? Jag har valt att fokusera på webbaserad marknadsföring. Det jag hjälper mina kunder med allt ifrån att skapa en hemsida och vad man ska tänka på då. Blogg, sociala mediekanaler såsom Facebook, Twitter, YouTube. Jag tycker det är fantastiskt roligt och där finns så stora möjligheter att nå ut på en bred basis. Jag brukar säga till mina kunder så här: tänk på din hemsida som ditt skyltfönster. Och det kan ligga på huvudgatan och se jättevackert och attraktivt ut. Och gör det så ökar ju det chansen att kunderna går in i butiken. När man väl kommit in i butiken, då har du själva infrastrukturen av din hemsida. Strukturen, är den lättnavigerad, finns produkter och saker där man förväntar sig att hitta dem. Och så den där lilla snutklämmen, att den är konverterad så att den faktiskt call to action, som det heter idag, CTA, den får dig att göra någonting, att anmäla ett intresse, att kontakta dig, att köpa den där saken. Det är som de små sakerna borta vid kassan på ICA, när man kommer hem med en tidning, en videofilm och några tuggummin. En hemsida ska byggas på samma sätt. Sen så ska den ju synas också när kunden har ett behov. Och här gäller det att förstå kunden och marknaden. Vilka sökord ska du ha? För om inte din vackra fina hemsida, ditt vackra skyltfönster som är så lätt navigerat och fint innehåll syns, så kan man lika gärna ha den på en bakgård i förorten.